oj, oj. Clark Kent glider in. Ja, absolut. Verkligen. Visst är det lite det sen? Ja, det är Clark Kent. Lite Clark Kent, eller hur? Ja, ja. Inte så lite heller. Mm. Ja, men nu är du Stålmannen. Ja. Oh. Men det här, jag är lärare, jag brukar köra den så här. Det här är lärarlucken. Ja. Och det här är liksom det här. Ja, snygging. Ja, precis. Snygglucken. Superman, vad heter Superman? Jag heter Jesper. Men det är perfekt undercover-namn. Eller hur? Ja. Visst är det? Jesper vadå? Jesper Andersson. Jesper Andersson, alias Clark Kent. Ja, precis. Bra. Vad ska du sjunga då? Jag ska sjunga I Want to Break Free av Queen. Jag brukar alltid säga så här med, men nej, det är ju med Jesper Andersson av Queen. Okej. Okay. Liksom. Mm. Ja. Varsågod. Är det bara att köra då? Ja. Jajamän. Ja. I want to break free. I want to break free. I want to break free from your lies. You're so self-satisfied, I don't need you. I want to break free. And God knows, God knows I want to break free. I'm falling in love. I'm falling in love for the first time, and this time I know it's for real. I'm falling in love, and God knows I'm falling in love. It's strange, but it's true. I can't get over the way you love me like you do, but I have to be sure. How I want to be free. Oh, how I want to break free. Okie dokie pokie. Hur ska vi processa att det blev så där då? Det var ju oväntat. Det blir ingen guldbiljett idag. Nej. Nej, enklare än så kunde du inte säga. Men nu, nej. Tack för att du kom. Det är lugnt. Ja, det var lugnt. Tack och hej, Superman. Hej, Superman.